Skulle gärna baksidan av loggan se ut där alltså. Hålla säkerhetsavstånd. Ja. Ja, det var. Ja, det räcker. Tölbo är lite för långsamt, det tar ju så lång tid. Och Franco och sen var det Los Alamos och atombomben. Och... Ser du? Heter det? Du har full verkstad för bussningen. Det är fel att fatta sig. Fast man har fyra. Men Norrhågsensori. Sen går det. Finns det inte något galler att ställa på? Det är som har börjat kalla. Hur ska jag göra det här? Jag måste ha tagit dem plåtbit. Nej. Det var inte enkelt. Nu har han betalt sig den här ledermannen. Var det varmt, Anders? Ja, det var högt. Nej, det var 37-38 grader bedömer jag, så att det är ingen risk för skållning. Men gott var det. Mm. Får nog hem och snida på den här lite. Jag gillar det. Nu får vi rida sig på något vis. Den här byggde jag uppe på Trädgatan. Precis efter fjärdingsvägen. Där finns det här området som kom till. Beteckning som vi säger i Stockholm. Nej, då skriver vi med. Det kan ju gå. Men sådana här hemdjur, de kan ju smyga ut lite eftersök sådär. Ja, han gjorde ju bedömningar och sen blev det ju facit på det där när man trodde sig. Ja, det är fint kött på den. Mm. Är det? Det är nog kommer den yngsta nog. Det är inte slöjt. Hon gick förbi mig där uppe på älvan. Då klippte jag en plastbits i där. Och då så liksom blev hon stående bakom där granen. Jag såg ingenting, jag var ett slag. Sen såg jag då att det hade krumsat, det slog hon runt och vände. Nu har vi lagt fram henne därifrån den granroten där. Men hon höll upp huvudet lite grann. Jag tror hon landades inte, men jag tänkte, jag sköt en signalsort i där och den andra i backen där. Inte slösam på ammunitionen. Ingångssidan är den alltså. Kulan sitter väl i skinnet på andra sidan. Och nosslen borde väl gått rätt igenom. Thank you.
lite där då. Men det var alldeles smällde ett nytt panna när det blev, vi tände på som en stor skjul, vet du. Var det smällde 99? Ja, det är klart. Rent otroligt. Men det blev rätt högt. Brukar du börja ovan här ungefär och följa en linje eller ja, är det så noga? Man ska ju dit någonstans. Det är ingen som tar reda på skinn. Sen ser vi in i mitten där. Nu ska vi hela bättre sköra upp här då. Om du inte ser, ta hit. Eller ta lite. Så. Det är vass som du ser här. 10 timmar, 10 grader eller 24 timmar. Det ska gå ner till 10 grader. Och det ska inte gå fortare, nej. Med skinnet på. Ja, det är ju aldrig fel givetvis, men... Det är ju lättare att få skinnet. Det är ju roligare att hålla i ett varmt skinn än ett iskvalt. Ja, ja och det släpper ju mer lättare. Det släpper ju mer lättare. Ja, en decimeter. Häng om! Innan flyver skinn. Va? Nej, det blir inte. Där är ju den berömda. Den ser jävligt jävla ut. Vad är du sköt, Gillis? Fram med kameran igen. Vad är du sköt, Gillis? Va? Vad är du sköt? Ja. Var den 32? 32 älgen? Ja.